Hej, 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 hej. Och välkomna ska ni vara till våran lilla kanal som vi har gjort idag. Vi är två Alex för att vi är två Alex för att ja, vi kunde inte ändra skin i alla fall. Ja, det här är en ny kanal. Ja, let's play. Wow. Gud vad kul. Wow. Jag är en bebis, jag vet. På YouTube. Vi är proffs på YouTube. Yes, vi kan allt. Vi är lika bra som U6M. Yes, stamsite och allt jädra skit. Det är alltså, de är trash jämfört med oss. Yes, vi har stadiga två F. Vi har stadiga två följare. Det är våra mammor. Nej. det är vi själva. Nej. Ja, för våra andra konton, du vet. Den här. Nu gick det sen. Gud, servern laggar lite. Jag gör lite smart. Så ja. Pang. Crafting table. Nu. Jag gjorde allting till plank. Ska vara smart jag. Så ja, nu. Wooden pickaxe. Gud vad kul. Det var kuk. Nice. Åh gud, jag är en liten grus. Pang. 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 Stenpickaxe. Och nu ska jag mina efter järn. Jag vill inte säga vad jag ska göra. Jo. Kolla vad som fanns här. Järn. Klick. Vad två järn, gud vad stolt. Åh, oh, där finns ännu mer järn. En grota här. Yes, I found a grota. And here, it's oh, what are you doing, mate? I mean you. So, now we have 8 järn. And now we're getting stone here. Tänk de här små barnen, så här 4-5-åringar som bara, vad snackar de om? Jävlar vad skräp. Det måste vara enskliga. Det vi lär oss sen i skolan. Pang. Nej, så här enskla. Yes. Kommer få noll ljus på den här. Yes. Ja, inte ens våra föräldrar vill kolla på den. Nej, de kommer bara cringea sönder, de bara... Pang, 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 pang. Okej, det där var bra. Du kan... Så, nu har vi gjort det här. Nu har vi järn också, för att jag hämtar... Alfons, var är du någonstans? Här är du. Här. Ja. Jag trodde det var döv och blind och stum och grejer. Nu har vi trä och vi har allt. Nu ska vi bygga ett litet hus. Nej, vi behöver hitta... Just det, vi har järn. Kolla. Folk kommer säkert bli fett sura. Men jag kommer att göra en yxa. Det blir folk nog inte sura över. Ja, jag vet att jag craftade fel, okej? Okay? Wow. Jag har ingenting att sova med. Yxa. Pang. Och... Sax. För att jag är dum i huvudet. Åh, du hade två. Gud vad bra. Vet. Jag är bra. Du var tyst, du var. Du bara pang. Sov. Hallå. Jag ska leta mer järn nu. Järn. Järn. Grotta. Järn. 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 Järn! Mycket järn. Okej, som ni ser har jag 17 järn. Och nu ska vi gå upp och se vad Alfons har för sig. Och sen måste jag äta för jag har lite mat. Jag kan inte springa längre upp. Men i alla fall, vi kollar vad Alfons gör. Alfons, snackar du eller? Du är väldigt... Nej, jag är död. Du är död, okej, vad bra.
Jag gjorde inte igång här för att jag vill inte att zombies och grejer ska komma här. Men jag kör minai. Och han har gjort ett hus. Jag menar, det här var inte det minsta kul. Vad har jag gjort här, Alfons? Okay. Jag måste fixa det. Jag bygger, okej? Okay? Jag tror på att du bygger när jag ser det. Nej. Du kör det nu. Vad bra det. Jag ska bara fixa. Det finns ingen anledning att sätta det där. Åh, det finns wolves här! Så. Ja, det finns jättemycket. Jag har varit med minat hela tiden. Vilket litet hus. Mat. Jag behöver mat. Mat. Smälta järn också behöver jag också göra. Nom. Så. Nu börjar det bli natt också. Det är andra dagen. Yes. Eller det ska bli andra dagen. Så, vi behövde lite kol så vi kan smälta vårt järn. Kol. Hur mycket kol? Mycket kol, väldigt mycket kol. Så, kol. Ja, det finns ännu mer kol. Vi behöver inte mer kol, fast jag kommer hugga allt kol för att jag vill ha levlar och det är bra. Jag låter som en baby, okej? Sluta mobbas. Jag kommer kolla tillbaka på den här videon sen jag laddat upp allt och så här editat allt och tycker att allt är nice. Och bara, fan, jag låter som en baby, ska jag inte ladda upp det här? Du måste ladda upp det innan du tittar på den. Ja. Och sen så här 3 miljoner visningar, bara, nej! Nej, du vet, Tace låter också som en baby så han fick nästan 100 000 följare, så... Vi kanske lyckas. Okej. Okay. Varför förstör du vårt hus? Han förstör vårt hus! Han fixar det. Okej. Vad gör man i en Minecraft-stad nu då? Jag tycker att... Vi är så fin. Vi är lika bra som Dream. Vi är fint hus. Det här är på riktigt det snyggaste jag har sett. Sen jag föddes. Sen, ja. Ja. Men då kan man också argumentera att det snyggaste man har sett kan inte vara jag. För att jag är inte snygg. Nej. Och då argumenterar jag så här att jag gillar att fuskbygga. Och det är vad jag inte kommer att göra. Men stopp destroying. I'm not destroying, I'm fixing. Nej, du gör inte jag fixar det som du har förstört. Du bygger om hela huset. Jag bygger det snyggt. Jag är inte färdig med huset. Det var fullt redan från början. Nej. Så ja. Men det var ju faktiskt att du var färdig. Kolla, det ser ut som ett stort ansikte. Här är hjärnan, så här är ingången till hjärnan, typ. Eller här är typ ögonen eller något. Och här är en väldigt stor panna bara, nästan lika stor som din panna. Nej. Exakt, Alfons har en stor panna. Man kan gå in i huset nu, gud vad bra. Här måste vi nog fylla in. Pang, gud vad 100 IQ, smart. Pang. Så. Nu ska jag hugga lite träd. Jag har aldrig varit hög. Hugga trä. Nej! Jag måste nå upp. Hela vägen upp. Så att jag kan få allt trä. Vad smart det är. Jag tänkte att jag höll i skift så att jag skulle croucha, men det gjorde jag inte. Pang, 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 hugg. Pang, pang, hugg. Pang. Och det där var ju fort. Så,
vi får se vad Alfons har gjort under den korta tiden. Nu har vi 26 minuter att göra vad vi vill. Okej. Jag vill bara inte få en hjärtattack och dö av fulheten. Alltså. Men inte till baksidan, okej? Okej, jag har redan sett framsidan och det ser ut som en jädra kattspya med bajs. Kattspya med bajs! Vem fan är det? Pang, pang, så. Nu måste fixa så att... Pang. Nej! Bra. Allt det här träet som tog så lång tid att göra. Hela 2,0 fåra sekunder. Svåra. Allt blev waste. Jag ska nog fixa det här så det inte ser ut som kattspya med bajs. Är det djungel där borta? Ej, är det? Ja, det är djungel! Men hej. Nice. Det ska lätt sen. Fick du en katt eller? Du, jag fick en parrot kanske. Fick du en parrot? Jag tänkte skaffa mig en parrot. Det här! Hur fick du en dogis? Hitta två ben. Här, du kan få ett. Ja, jag vill ha ett ben. Jag är precis bakom dig. Kommer jag gå hem till dig och hemsöka dig? Det är väldigt långt hem till mig från dig. Jag vet. Lycka till att komma in om det kommande året. Nu ska jag hitta en wolf. Åh, skeletto! Fan, det funkar inte. Åh, jädrar. Jag råkade slå den där monster hon tog. Om jag hittar en hund så ska jag döpa den till Max. Och han ska vara min bästa kompis för resten av mitt liv. Den heter som din hund heter. Vad sa du? Ska den inte heta som din? Vad? Ja, min riktiga hund. Ska den inte heta Luvas? Jo, kanske. Om de här två hundarna får barn kan den heta Luvas. Och sen om du får ett till barn så får den heta Cleo. Här ser vi. Det här kommer inte hända. Du var för långsam. I've been feeling like this. Vi måste. Jag skiter där. Babysunden, vad ska den heta? Ja, den heter Luvas, va? Eller det beror på vem som kontrollerar den. Är du som kan få den att sitta ner eller är jag? Ja, det är du som kan få den att sitta ner. Det är Cleo. Vad menar du med nej? om vi får en till så bara döper vi den till misstag. Det är fan lika liten som Cleo. Det kommer ju växa upp. På riktigt, den är lika liten som Cleo. Sant. Gör en bur eller ett hus. Nu ska jag hitta en parrot. Parrot. En hurdil. Vad ska den heta? Den ska heta... Jag vill ha en engelsk kandidat, men vi kan inte ha en för vi har två katter och en hund, så det går inte så bra. Men den här engelsk kandidaten som jag kommer skaffa mig i djungeln kommer få heta Shara, va? Nej, de som vet vad det betyder. De vet. It for you. Vad sa du? Lucky for you då som vet, men som inte vet, synd för er. Ja, synd för er. Min power får heta Shara för resten av sitt liv. Och ni som vet, ni vet. Och jag lovar, 90% av personerna som ser det, det går inte att dela 90 på 0, va? Kommer säkert söka upp så här Google, bara, vad betyder Shara och stavar det fel? Så här Sara eller något. Vad betyder Sara? Sara är ett svenskt namn som oftast... Va? Det finns ingen parote här. Jag vill ha en parote. Ja, men det kan vara för att det inte är en bambujungel. Nej! Om det hade varit en bambujungel hade vi varit så bra. För att skills behövs för att hitta en bambujungel. Säger vi. Då hade vi haft en egen panda också. Det här, som jag hade
namngivet Nick. Eller Candice, eller Dees. Candice. No. Så här, vi får tre stycken. Can, och sen Dees, och sen Nuts. Candice. This nuts. Fit in your mouth. Jag behöver mat, okej? Okay? Så, mat. Hämta mat, okej? Okay? Hämtat mat, okej? Okay? Okay, okay. Grejen är, vi kommer få så här. Kan vi slå vårt rekord som vi inte ens kan ha för att det här är från första video på 25 likes? Kan vi göra 26 likes på den här videon? Och så får ni en part 2, även om vi kommer göra en part 2 ändå. Snälla, vi behöver pengar. Va? Inte pengar, jag menar vi gör det här för att det är kul. Vi gör det för att det är kul. Ja, det gör vi. Nej, ska jag bara. Men det är ju sant också. Det är delvis. Vad fan har du gjort? Nej, ska jag bara. Nice. Det var ganska snyggt i alla fall. Det var inte som ditt skära hus. Jag menar, skära är ju min parrot. Men vad fan, lilla hund. Kom nu, du kan få sova med mig. Ja, vänta, den lilla jäveln. Sov med mig, nej. Här, kom. Jag vill hugga ner det här trädet. Dumme jävel. Kom hit. Kolla, om du inte går hit så kommer jag döda dig för XP, va? Sitt där resten av ditt liv. Nu sover vi. Pang. Va? Det är inte natten. Det är natt snart. Natt. Vad fan, det är monsters nearby nu, fan. Dö. Ah, jag kommer dö, nästan. Jag kommer nästan dö. Ja, nu kommer jag sova. Jag väntar, jag håller på. Att sova. Så. Dö. Pang! Ingen... God morgon. Good morning. Jag tänkte att det var Bedrock Edition av någon anledning och väntade på att du skulle blinka. I alla fall. Idag, my guy, hade jag tänkt att vi skulle göra en liten farm. Det är kul. Så, shop. Skriv i kommentarerna om vi ska spela något annat spel. Yes. Shop. Och jag tror det där var alla seeds vi behövde till att göra våran lilla wheat farm som vi hade tänkt att vi skulle göra. Och sen... Weed farm, ja. Weed. Va? I alla fall. Vi ska fixa en liten wheat farm så vi kan käka mat. Ja, det var en liten fågel som viskade i mitt öra, Alfons, att du hade lite wheat och lite seeds. Ge mig. Så. Man kan höra min fina röst i bakgrunden. Eller man kunde i alla fall. Inte nu längre. Det är skönt. Jag vill inte höra mig själv. Jag vill ta självmord. Nej, ska jag bara. Röst är jättefin. Kanske inte ska jag göra. Så. Okej, nu ska jag vara som Tommy. Åh, just det. Och glöm inte att skriv ett om du har kollat hela vägen till den här delen av videon. Men nu ska vi fortsätta att göra den här farmen. Kling, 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 kling. Det här kanske inte är 60. Eller entry god mode. Ludvig. Kling, plopp, plopp, plopp. Plopp, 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 plopp. Jag tror det var alla. Gud vad bra. Vi har tre kvar. Vad ska vi göra med dem? Nu dör en zombie. Vad håller du på med, lilla zombie? Pang! Ja. Den dog nu. Vilken hund är min? Den där är min. Okej, den ska få röd. Men den har en röd. Jag måste hitta en annan. Jag får vara bajsbrun. Precis som ditt... Precis som min skära. Bajsbrun. Så, perfekt. Men, jag tror det där ska vara slutet av denna
dagens video. För vi vill inte att det ska vara för långt. Vi vill inte att det ska vara 100 minuter. Så, det här är nog slutet på dagens video. Hejdå!